Joe Biden så var det nog ett ögonblick som var ännu starkare. Han fick kraftfulla applåder på den fråga som kan ta Demokraterna och Joe Biden kanske ända till valseger. Kolla här får ni se vad det handlar om. There are state laws banning the freedom to choose, criminalizing doctors, forcing survivors of rape and incest to leave their states to get the treatment they need. Many of you in this chamber and my predecessor are promising to pass a national ban on reproductive freedom. My God, what freedom else would you take away? Women are not without electoral power. Electoral or political power. You're about to realize just how much you're right about that. Ja, det här är ju en fråga Republikanerna driver väldigt hårt och har gjort i årtionden. Att minska på aborträttigheterna. De har ju inte med sig amerikanska folket. Det här kan bli väldigt tufft för Republikanerna. Alltså ganska så belastad ut det här nya republikanska talmannen där bakom också. Men som du sa förut Jenny, det är väldigt jämnt här och det är favoriten just nu i alla fall, Donald Trump. För kolla här, om vi jämför med hur det såg ut i förra valresultatet. Då ligger han ju på ungefär samma, men Biden har ju tappat. Det är ju inte undra på det med den här lågkonjunkturen som har varit och som råder.